Ja, Oliver Kaski, nu väntar en klassisk kvartsfinal mellan Sverige och Finland. Vad har du för känsla inför kvällen? Supertaggad. Alltid kul match när det är Finland mot Sverige. Supertaggad och kan inte vänta. Har du sett många av Sveriges matcher hittills i VM? Noll, faktiskt. Vad har du för vad tycker du om laget och hur tycker du om att de har spelat hittills? Alla vet ju att de har en riktigt bra, skicklig lag och att de har ju favoriter i turnament och behöver bara ge vårt bästa idag så vi har en chans. Vad säger du om backsidan med Rasmus Dahlin, Erik Karlsson, Viktor Hedman? Ja, vi, förstås, världsklassspelare. Som vi sa, måste tro på vårt lag och ge vårt bästa idag. Tror att vi har en chans idag. På Internationella Hockeyförbundets hemsida så finns det en power ranking inför varje dag, eller under varje dag. Och i gårdagens ranking så skrev de på Team Sweden att mumierna är utdömda. Vad säger de om det uttalandet? Alla får säga vad de vill. Vi som ett lag bryr inte om och vi vet vad vi kan göra. De här turneringarna är alltid bra när det är bästa av en match, så allt kan hända. Tack så mycket. Tack.